då tror jag att klockan slagit 9. Och eftersom jag vanligtvis jobbar vid Sveriges Radio så brukar vi vara noga med att hålla tiden. Klockan 9 börjar detta seminarium. Välkomna, vad roligt att det är så många. Jättekul. Jag heter Eva Sjöstrand och ska moderera det här seminariet som ska handla om kulturarvet och varför det är viktigt med kulturarv överhuvudtaget. Om det nu är det, det får vi väl veta om en timme, om det är det vi tycker att det är. I panelen så välkomnar jag upp den ena efter den andra och jag tänker börja med en som ni kanske inte visste var här. Och det är Knut Weibull som är överantikvarie vid Riksantikvarieämbetet och som är nummer 2. Därför att nummer 1 som står i inbjudan, Lars Amreus, han har tyvärr blivit sjuk och har skickat Knut istället. Nummer 2 i panelen, det är Cortina Lange som är avdelningschef på Skansen för kulturmiljöavdelningen. Eller kulturhistoriska avdelningen på Skansen. Nummer 3, det är Vicky Venander som är byggnadsantikvarisk rådgivare sedan många år. Och nummer 4, det är Ove Ronström som är professor vid Uppsala universitet Campus Gotland. Kom här bakom mig, Ove. Och som bland annat har skrivit en bok i ämnet som heter Kulturarvspolitik. Där Ove utgår ifrån Visby världsarvsutnämning som exempel. Och nu numrerar jag er inte att det är 1, 2, 3, 4. Det hoppas jag ni förstår. Utan det här är den panel som idag ska diskutera. Och fram emot 9:45 tänker jag mig att vi kan få komma med inpass och frågor från auditoriet också. Jag hoppas på många diskussionsfrågor. Vi börjar med dig, Knut, som alltså är jurist och som har en bakgrund 18 år som jurist i regeringskansliet innan du kom till Riksantikvarieämbetet 2009. Och om vi utgår från frågorna som stod i inbjudan om att kulturmiljölagen stadgar att det är allas vårt ansvar att bevara kulturarvet. Varför är det så viktigt? Hur ska det gå till? Vad har det med just mig att göra? Hur påverkar det dig eller dina barn? Kanske gör det inget att de här gamla husen och miljöerna förfaller. Nya platser som speglar vår tid dyker ju upp hela tiden. Så vad ska vi med det gamla till? Och när Visby ringmur rasar, än sen då? Hur ser du på de här frågorna? Ja, jag vet ju de som hör kulturarv eller ser den här Sankt Hanskorset säger, usch, det är något sånt där som man ska undvika. De förknippar det med årtal och kungar, det vill säga historieundervisningen. Men om man går till botten så är det ändå så att kulturarv och historia är viktigt för alla människor. Vi behöver veta var vi kommer ifrån för att skapa sammanhang och mening i tillvaron. Det var något som sades av vår avdelningschef Kesar Mahmoud på ett seminarium i måndag som handlar om berättelser. Särskilt i en så sekulariserad samhälle som det svenska måste man hitta någon typ av mening. Men alldeles oavsett det så behöver man ha det. Vi behöver använda kunskapen om det förgångna för att förstå samtiden och kunna på något sätt ha någon ledning in i framtiden. Man kan tänka sig, om man inte har något minne, hur ska man då orientera sig? Vart ska man veta vart man är på väg? Det funkar ju liksom inte riktigt. Vi tar nog det här för givet egentligen. I Riksantikvarieämbetet använder vi frasen framtiden har en lång historia för att illustrera detta. Och det är en ganska bra sak. Det sätter igång saker i huvudet. Och att det här är viktigt, det visar sig inte minst när ringmuren rasade 2012. Det toppade alla nyheter. Det var en jättenyhet och det har ju dykt upp inte minst här ständigt. Men det visar att det fanns ett riksintresse för detta. Man tänker på alla de här programmen som finns i tv som handlar om kändisar som söker sina rötter. Ja. Den egna historien behöver man också ha reda på. Det finns ett stort behov av det. Det fanns ju ett reportage där det dök upp en man som saknade minne här. Han, som inte visste var han kom ifrån. Han talade lite svenska. Det stod väldigt mycket om den personen. Han var också helt oorienterad i tillvaron. Och jag kan inte låta bli en anekdot som handlade om när jag och min familj var på semester i Kroatien i Pula. En stad med amfiteater och alltihopa. Mycket synligt kulturarv. Då kom vi igår på en gata med en liten arkeologisk undersökning vid sidan. Och då hör vi en man på klingande skånska säga: "Ooh, kolla! Ruiner och sånt!" Och man kan helt klart säga, det här var inte en arkeolog. Men entusiasmen gick inte att ta miste på.
Vårt uppdrag i Riksantikvarieämbetet är ju enligt de direktiv vi har att kulturarvet ska bevaras, användas och utvecklas. Det ska inte vara ett hinder för utvecklingen, finnas med i utvecklingen och vara en resurs som man ska överväga. Vilket värde har det? Vad ska vara kvar? Vad ska försvinna? För helt klart är att saker kommer att försvinna. Det är inte så att vi ska frysa alla gamla byggnader ska vara kvar. Så ser det ju inte ut och så bör det inte se ut heller. Utan förändring är bra. Men kultur det är en resurs att överväga hur man kan ta med det i förändringen. Och klimatfrågan ger ju också ytterligare argument att riva och bygga nytt innebär en stor klimatbelastning. Det har man varit insett. Det stod om det är idén här om de byggindustrin förstår att det här är ett problem. Så att det är också ett sätt, ytterligare en sak att fundera på. Men det gäller att kulturarvsfrågorna kommer in tidigt i processen. Men en viktig fråga är vem som definierar kulturarvet. Finns det ett enda kulturarv? Nej, det är klart det finns många. Det är mångfacetterat. Det finns många olika typer av kulturarv. Kulturarvet betyder olika för olika människor beroende på var man kommer ifrån, var man bor och så vidare. Det kan bidra till att bygga demokrati. Det talas mycket tidigare om kulturarvets demokratiska funktion. Det kan också ha en diktatorisk funktion, det vill säga det kan användas på ett helt annat sätt. Och det märker man inte minst lite lätt österut i dessa dagar när man använder historien för att göra saker och ting hur man bestämmer vad som egentligen är den riktiga historien. Och jag vill avsluta med att citera George Orwell från 1984. He who controls the past controls the future. Det är någonting att tänka på. Den som kontrollerar det förflutna kontrollerar också framtiden. Precis. Jag vill bara säga, när du säger det här om skåningen och anekdoten, så jag har en gång sett en Stockholmsklass komma på skolresa och komma upp på Klinten och titta ner över Visby. Och så säger en av killarna, och kolla vad de har bombat i den här stan! Det är du. Det är också vårt kultur här. Cortina Lange är en av två etnologer i den här panelen. Du finns på Skansen sedan 11 år tillbaka, nu som chef för kulturavdelningen. Och du sa till mig att kulturarvet är en viktig drivkraft i samhällsutvecklingen. Förklara hur. Ja, när jag fick det här förfrågan om att delta här så funderade jag på varför jobbar jag med kultur? Och jag har ju innan jag började på Skansen arbetat i kommunal kulturverksamhet och alltid drivits av kulturfrågorna. Och för just besökarnas skull och för att liksom, stimulera samhällsutvecklingen. Men jag tänkte så här. Arthur Hazelius, han var ju grundare av Nordiska museet och Skansen. Och han använde sig av devisen känn dig själv. Och jag tycker att den devisen är viktig. Den är aktuell både idag och imorgon. Och lika mycket som den var när den en gång uttalades. Och för mig är ju då kulturarven både de fysiska och de immateriella avtrycken som vi människor har skapat genom alla tider. Och genom kulturarven har vi möjlighet att förstå oss själva som de samhällsvarelser vi är. Vi kan se oss själva som en del i ett större sammanhang. Och vi är ju formade av tidigare generationers handlingar och tankar och beslut. Och våra värderingar och handlingar är ju också resultat av det kollektiva och de personliga minnen som vi har fått med oss när vi växte upp. Jag tycker ju att det är var och ens ansvar att föra kulturarven vidare, men om än på olika sätt. Och då tänkte jag på mig själv. Jag är ju förälder och jag tycker att mitt ansvar för mina barn är att ge dem de bästa förutsättningarna för ett rikt och meningsfullt liv. Och ett liv som bygger på demokratiska värderingar och alla människors lika berättigande. Och för att de ska kunna göra det så vill jag främja deras fantasi och empati och kreativa tänkande. Och jag vill att de ska ha modet och öppenheten att inkludera det som är för dem främmande. Och att de också kan våga reflektera innan de agerar. Och för att uppnå det så tycker jag att dagens och morgondagens kulturarv är de verktygen som vi kan använda för att uppnå det här. För de fungerar som ingångar till berättelser, verkliga berättelser, som gör det möjligt för oss att förstå oss själva och det samhälle vi lever i. Minnet gör ju oss till de vi är. Och allt vi upplever tolkar vi genom tidigare erfarenheter, egna och andras.
Och kulturarven ser jag som vår minnestråd. Den ger oss känslan av trygghet, sammanhang. Motsatsen skulle innebära minnesförlust, precis som du sa. Och det är ju förvirring och ovisshet om i vilket sammanhang man hör hemma. Jag tycker att kulturarven ger förutsättningar till medvetenhet. Men de kräver också medvetenhet. Historia är inte något man kan ta för givet, utan det måste återerövras för varje ny generation. När du ställde frågan i inledningen här om vi behöver de gamla byggnadsverken, vad vi behöver dem till. Och det skapas ju hela tiden nya platser, men det skapades också nya tankar, nya konstverk, berättelser och musik. Men jag undrar hur mycket nytt vi skulle skapa om vi inte hade den kunskap och de erfarenheter som våra föregångare har gjort. När jag frågade runt bland mina vänner och min hårfrisörska och min familj och så vidare, samma fråga som du har ställt. Och alla svarade egentligen samma sak, fast med olika ord. Kulturarven är trygghet, sammanhang, mening och kunskap. Och ingen av dem kunde ens föreställa sig ett samhälle utan bevarade kulturarv. För kulturarven hjälper oss att visualisera vår historia. Jag skulle hellre vilja vända på frågan. Klarar vi oss utan bevarade kulturarv? Tack, Cortina Lange. Vicky Venander bredvid är byggnadsantikvarien som har jobbat i 20 år som byggnadsantikvarisk rådgivare med extremt många projekt, både små och stora. Och bland de stora så finns den pågående framsprängningen av Citybanan i Stockholm. Nu är du nyvald ordförande i Svenska byggnadsvårdsföreningen. Och så frågar jag, hur ser du på de här frågorna? Ta ett steg fram, Vicky. Jag tänker väldigt mycket på det här som en del av samhällsbygget. Eftersom jag då jobbar med kulturarvsfrågor i byggprocessen och i samhällsbygget i största allmänhet, så är ju det en väldigt viktig del av hur vi skapar framtiden. Att vi tar med oss baktiden framåt på olika sätt. Jag tror och tänker väldigt mycket på att vi kan jämföra oss mycket med naturvården. Att vi ska tänka långsiktigt, att vi tar ju med oss. Alltså det vi gör nu är ju någonting som vi gör för våra ofödda barn och som man brukar prata inom när man pratar ekologi och hållbarhet och så. Man pratar om den sjunde generationen, att det vi gör nu är det den sjunde generationen får skörda. Och det är ju så när det gäller kulturarvet också, att vi vet ju faktiskt inte riktigt vad sjunde generationen vill att vi ska lämna efter oss och vad vi ska försvara och bevara av det som tidigare generationer har lämnat efter sig. Och då tycker jag det är ett praktexempel när man står här i bildstensalen och tittar på de här stenarna som ju man har lämnat efter sig säkert just för att de ska vara kvar. Men det är också viktigt att vi ser till att de är kvar. Och sen får ju då sjunde generationen bestämma vad vi ska göra med de här stenarna framöver. Men om vi har fattat ett dåligt beslut nu, då är det svårt för dem att göra någonting åt det sen. Just det där med, alltså det handlar väldigt mycket om ett förhållningssätt, att tänka det här varsamma förhållningssättet. Jag har faktiskt inte hittat något, jag kan inte hitta något riktigt bra svenskt ord för det där. Jag tänker på med engelskans decency, att faktiskt jobba på in a decent way med hur vi gör samhällsbygget. Så att det är väl nog det där med att tänka klokt inför framtiden. Så att vi tar med oss kulturarvet. Och det är en självklarhet för mig. Och om du skulle försöka översätta decent som du tänker det? Jag har faktiskt försökt, men det kändes som att det blev väldigt värdekonservativt. Och med tanke på Almedalsveckan och politiska frågor och så kändes det som att vissa av de orden kanske inte riktigt funkar. Så då tänkte jag, då stannar jag i engelskan. Okej.
Ove Ronström är den andra etnologen i panelen, professor vid Uppsala universitet, Campus Gotland. Författare bland annat av den här boken, Kulturarvspolitik. Och du är Visby innerstad, du tittar på i den. Och du inte bara tittar på det här begreppet och världsarvsutnämningsförklaringen, utan du ställer det här kulturarvsbegreppet på ända. Hur? Ja, alltså jag måste börja säga att jag är ingen kulturarvskramare. Inte alltså, jag är etnolog. En etnolog sysslar med att svara på två frågor egentligen. Egentligen gör ju alla akademiker det, men den här frågan är, vad pågår här? Och den andra är, varför gör de på detta viset? Och det där måste man då måste man backa ur saker och titta på från sidan. Om vi gör det, då kan man säga att mycket av det som vi pratar om, det handlar om att tanken att en del gamla saker är värdefulla, till exempel för att, som vi har hört här, att de lär oss någonting nu och de ska vi bevara. Men, och att det är sakerna som tar uppmärksamheten. Men jag tittar på hur den form som sakerna placeras i. Vi ser bildstenarna här, men vi glömmer bort att det här är ett museum. Och det är museet som är budskapet, inte bildstenarna. Det är museet som är bevarandet, inte bildstenarna. Så tänker jag. Och alltså, vi har haft de här bildstenarna som står här, de kom hit under namnet fornminne. Sen har det hetat historia, traditioner, kulturmiljö och nu heter det kulturarv. Kulturarv är ett nytt begrepp. Och det är inte någonting gammalt. Det uppfanns i Sverige på första gången ordet skrivs 1888, men det är en annan historia. Det införs 1980-tal och det är en global politik som ligger bakom. Man kan säga att det är ett slags globalt övertagande av gamla nationella bevarande politiska idéer och så som har hänt under, och det tycker jag är jättespännande. Varför är det så? Alltså det har uppstått som en plikt att minnas i stora delar av västvärlden. Folk sparar som besatta. Tänk på, vad har du på vinden? Frågar man mina studenter. Vad har du, hur mycket saker har du? Alltså folk är som galna i att spara. Det här det går ett kulturarvskorståg genom världen, skriver en av dem som har satt igång det här. Och det stämmer faktiskt. Men då ska man komma ihåg att det här kulturarv är ett nytt ord och att det faktiskt handlar om nyproduktion, inte gammalt. Det som beskrivs som kulturarv, det är en ny produktion. Man brukar säga att i Sverige så har det skapats det, eller vi räknade ut att det har sedan 1800-talet skapats ett museum i veckan i Sverige. Och det där fortsätter. Och hur länge kan det pågå? Ja, man kan fråga sig det. Alltså när professionella antikvarier och de professionella läkarna äntligen har lärt sig att det inte handlar om att spara utan att välja ut vad som ska kastas. Det handlar om alltså att välja bort, inte välja ut. Då sätter folk privat som vansinniga och sparar och bevarar och plockar ihop. Sen kommer de till museerna och museerna säger en sådan gåva till och vi går under. Ungefär så ser det ut. Detta nitiska sparande får konsekvenser för att för det första finns det mer av allt att ta hand om. För det första och för det andra så måste antalet då omhändertagare och museer öka. För det tredje kommer kostnaden att göra det öka exponentiellt. Men eftersom folk då har större möjligheter ekonomiskt och intellektuellt och allt möjligt att ta hand om det, så är ju faktiskt en lösning att sälja ut en massa. Och det är tabu som nu börjar brytas. Sälj ut är mitt råd om ni har ekonomiska problem till museer. För folk har faktiskt resurser själva nu att göra det, ta hand om saker bättre än museerna. För där vet vi att de går under. Hemma hos folk kan det hända att de finns kvar. I museernas stora lager försvinner föremål ju i en rasande takt. Men hemma hos folk tycks det se bättre ut. Ja, i alla fall. Det skulle kunna vara. Så det stora problemet är inte, som jag ser det, pengarna. Det är inte resurserna. Utan det kanske är frågan handlar om urval. Men jag tycker inte att frågan om urval är kopplad till sakerna, utan det handlar om de som väljer ut. Ingen har valt de som väljer ut. Det finner jag som ett jättestort problem. Om, som ni framhäver här, minne är viktigt, då måste vi fråga oss vems minne. Och då måste vi inte bara fråga oss vad som ska väljas ut, utan vi måste fråga vilka som ska välja ut det som ska välja ut. Och det gör vi inte. Vi har en professionell kår som har valt sig själva.
Och de bevarar bevarandet av bevarandet. Och de sitter säkert här. Ja. Nu tror jag vi får... Då tänker jag så här, avslutningsvis. Alltså, här står det, ditt kulturarv. Det är allas ansvar, och kulturarvet nästan alltid till singularis. Herregud, tänker jag som etnolog. Här har vi det största problemet. Det finns en överföring av någras urval till att bli allas, och det ska vi göra, och det är lagfäst. Och vi har inte haft ett ord med i laget. Inte barnen, inte kvinnorna, inte de unga, inte invandrarna, inte gotlänningarna knappt, inte norrlänningarna, inte och så vidare och så vidare. Och så vidare. Det finns ett jätteglobalt problem här. Men det måste vi diskutera. Och för att kulturarvet, eller vad det heter, detta kulturarv, det vet vi vad det kommer att ta vägen. För det finns bara en enda lag i världen som inte går att rucka på. Och det är termodynamikens andra sats. Att om entropin, allt kommer att förändras. Och då är bevarande det största ingrepp man kan göra, för att vi vet att det måste misslyckas. Varma applåd till Ove Rånström. Knut Weibull, du hugger direkt här. Vad kul att det blir lite grann fart. Det vill säga så här, det ligger väldigt mycket vad du säger. Jag vill dock inte riktigt säga precis vad jag tycker i det här sammanhanget, för det blir nästan lite svårt politiskt och så vidare. Jag har jobbat länge i nära politiken i kulturdepartementet, och jag tycker det är ett jätteproblem med alla grejer som man tar emot. Alla måste tänka efter, statliga museer, när de tar emot saker, har de råd med det? Och det är klart att man måste välja och välja bort. Vi har ett projekt som vi har kört i några år, som snart är färdigt, som handlar om värdering och urval, för att göra processen transparent och tala om hur man resonerar, istället för att, som det inte sällan är, ja men det här är ju kulturhistoriskt värdefullt, punkt. Det förstår väl alla, underförstått. Nej, man måste tala om varför, ha tydliga kriterier för hur man resonerar. Man kan resonera fel, men man ska göra det på ett transparent sätt, så att man talar om varför man sparar. Vi riskerar att ha ett alldeles för mycket inom sektoriellt perspektiv, och då riskerar det att gå under, därför då är det ju inte andra accepterar det, inte legitimt. Och när det handlar om urvalet och representativiteten, när man täcker liksom ett, så var en kan välja själv vad de ska ta till sig, där har vi ju ett säkert i många av sina ett snett urval, både på museerna, när det gäller också det som skyddas som byggnadsminnen etc. Så det finns mycket att jobba med där, det är helt klart på det men sättet. Diskuterar ni någonsin urvalet av urväljarna? Det är nästa steg kanske, men det vill säga, det handlar ju om att trots allt att man genom utbildning och så vidare, och sen genom att sätta upp vissa typ av riktlinjer för hur man ska tänka, hur man bör tänka, idéer om hur man ska, vilken process man ska ha, kan göra det. Jag tror inte att vi ska ha allmänna val när det gäller antikvarier på länsstyrelsen och riksantikvarieämbetet. Alltså, vi har det därför att folk är sina idag. Min poäng är ju att väldigt många är sina egna antikvarier på ett sätt som det aldrig någonsin i historien för tidigare har funnits. Alltså, ordet historia har bara 200 år på nacken. Den första historieprofessorn kom till 1800. Första museerna på 1800-talet. Och ordet kulturarv är bara 20 år. Alltså, folk har accepterat det här och satt igång. Nu är att folk är sina egna antikvarier. Det ställer ju väldigt... Varför ska ni bestämma över vad vi ska spara? Det här kom till på ett privat initiativ. Han gjorde det själv. Mm. Och det var hans urval. Men varför är inte urväljarna utsatta för en likadan process som urvalet? Det är för mig en obegriplig fråga. Om det är så att det är viktigt. Om det är så, som du var inne på, att det har med vår förståelse av oss själva och det som du sa. Om det är så, då kan det inte finnas någon viktigare fråga i den här kulturarvsbranschen än att diskutera urvalet av urväljarna. Cortina Lange. Ja, jag skulle faktiskt vilja vrida fokus lite grann, för vi pratar så mycket om saker just nu. Mm. Och jag tänker det immateriella kulturarvet då, att säkra kunskapen för framtiden. På Skansen möter vi jättemånga människor som inte vet hur man tvättar utan tvättmaskin. Vi har bykdagar och det lockar otroligt mycket många människor som bara vill lära sig hur man tvättar på utan en tvättmaskin. Vi har många barn som kommer till Skansen som inte vet var mjölken kommer ifrån, mer än att man hämtar den ur en kyldisk i affären.
att liksom hela den här den immateriella kunskapen som vi kanske är väldigt beroende av i framtiden om vi inte har energi så att det räcker och så vidare. Jag tycker att det är, hur löser vi det? Att säkra den kunskapen i framtiden. Att tända en eld är inte heller så enkelt, har vi märkt hos våra gäster. Det är jättelätt att tända en spis på ett felaktigt sätt så att hela spisen går sönder. Men den här kunskapen försöker vi jobba med att föra vidare. Och är även de jag skulle också vilja ta upp de angelägna berättelserna. För att de angelägna berättelserna är kanske... Vi kan inte ändra våra kulturhistoriska miljöer på Skansen för varje år. Vi kan inte göra om vår utställning, om jag säger så. Men har ni lagt större tonvikt vid det här att lära ut nu på senare år? Eller har så har Skansen alltid verkat, okay. men vi gör det tydligare och tydligare. Faktiskt, både genom kurser men också genom att vi har tänkt efter vilka är det som ska förmedla vår historia. Det är inte värdar som sitter i våra hus längre, utan det är pedagoger som jobbar med att se till att få ut kulturarvet och få en dialog och en interaktivitet. Vicky Wennander. Jag vill ju haka på det där med urvalet av urväljarna och heja på och säga att vi kanske inte ens ska välja vilka som ska välja, utan bara trigga igång väljare. Ju fler som blir inspirerade, alltså privatpersoner och gemene man och överallt och så, som går igång på det här med att ha sitt eget urval och göra sitt eget, vad nu ska kalla det, kanske inte museum, men att använda sina saker och spara sina saker och sina minnen. Ju mer sprider vi ju riskerna att någonting brinner upp eller blir uppätet av hussvamp eller vad som helst, så att vi sprider riskerna men också får igång ett allmänintresse, och då så kanske museernas uppgift blir något annat. Och lite som Skansen jobbar faktiskt då, att inspirera andra att ta hand om sitt kulturarv. Det finns redan ett väldigt spritt, alltså om man tittar ut i hela västvärlden så har det aldrig sparat så mycket som nu. Nej. Alltså arkivens exponentiella ökning, alltså det finns ett stopp här någonstans. Det bara går inte att ta hand om allt detta som produceras. När de här första museerna dyker upp, då var det ju beroende på idén av att det fanns så lite kvar. Men idag vet vi att det inte finns lite av... Hur mycket finns det kvar av 1990? Åh, ganska mycket. Och sådär. Så att jag menar, det ökar exponentiellt åt alla ledder, och eftersom tiden går så kommer det att finnas mer och mer. Alltså det är ett olösligt problem, och det löser vi inte genom det stora problemet här löser vi inte genom att uppmana fler och fler att spara, utan att ta hand om det problemet att en del av sparandet är kopplat till makt. Det är inte bara så att vi ska spara för att komma ihåg det här med mjölkning och så, utan en del av bevarandet är kopplat till staten, till nationen, till jättelika maktintressen. Världsarvsidén är en global hegemonisk struktur som upprättar enklaver som folk andra kontrollerar över. På det sättet är Visby en friflygande, har egentligen lämnat Gotland. Gotlänningarna har väldigt lite inflytande, skulle jag säga, längre över världsarvsidéns utformning och världsarvsidén. Och när vi talar världsarv så är det ju ett globalt slags maktövertagande. Bevara! Gör så här! Punkt! Och kom inte där med några väljare och val och demokrati och sorter, utan det är tjoff. Och det där har pågått nu, så det finns det 1000 sådana över hela världen ungefär. Och vad gör det? Jo, det gör en massa saker, för det påverkar hela maktstrukturen i bevarandesektorn. Och flyttar en massa saker till väldigt starka koncentrationer. Och de kommer att läcka ut så att folk lär sig, jaha, det är sånt här vi ska spara. Lägg då märke till en sak som är absurd och rolig och intressant. Visby blev världsarv 1995. Hösten 95. Eller var det så? Jo, det var. 95, tack. Ja. Just det, 95 var det. Jo. Varför blev Visby världsarv? Jo, därför att Visby var så himla unikt. Ja, varför var det unikt? Jo, faktiskt var det så att det tog ungefär 100-150 år att med en rekordfart bygga upp allt detta vi ser omkring oss i form av ruiner och sådär. Sen gick det ungefär 600-700 år där folk faktiskt inte gjorde ett endaste dugg. Och framförallt vad de inte gjorde, det var att lyda överheten. Ett hus här på gatan har tre rivningsförelägganden. Det struntar man i.
Hela ringmuren skulle flyttas, bestämde kungen. Den skulle till Slite. Det struntar man i. Man bestämde den svenska landshövdingen att man skulle ta hand om stenarna i ruinerna och bygga hus av dem. Det struntar man i. Man har fullständigt gett fan i alltihop egentligen. Och låter det vara. Det är denna icke-görandet som är det unika. Som har, bara att det har blivit kvar någonting. Och vad händer då när man utser världsarvet? Det har aldrig byggts om så mycket någonsin. Antalet bygglov har stigit. Rups! Och nu har Visby formerats om för att bli mer Visby än vad Visby var när det skulle bli det Visby det en gång var. Och det finner jag som en... Alltså det påpekar, påpekar här att det är de aktiva instanserna vi ska titta på. Inte föremålen. Så varför ramlar ringmuren nu? Jo, därför att man tog hand om den. Förmodligen är det så. Ja. Därför att ingreppen och bevarandet ändrar så mycket i strukturerna. Inte bara i idéerna om vad det är som är en maktpolitisk sak. Utan i själva föremålen eller i minnena av sakerna. Minnet är inte detsamma som det vi minns. Man måste komma ihåg att varje minne är något helt annat än det som det handlar om. Och då handlar det frågan om här. Vilka minns? Hur minns vi? Och varför skulle det vara viktigt? Ja, om det är viktigt, ja, då låt oss då diskutera någonting annat än singularformer och sådana här saker. Jag tycker att det svåraste problemet, det är den trofasthet som branschen ett av de svåraste problemen är trosvisshet heter det, som utspelas i fraser som vi måste minnas. Ja, varför då? Folk har faktiskt levt i miljarder år. Miljoner. Nej. I alla fall. Miljoner. Utan att ha haft sådana här statuter där de har minst som de har velat. Men det aktiva ingreppet, politiska ingreppet att säga minns annars, det är helt nytt. Och vad har det åstadkommit? Ja, kanske att ringmuren rasar. Symboliskt. Alltså, man måste komma ihåg att bevarande är någonting mycket aktivt som påverkar det som ska bevaras. Inte alltid positivt. Tack, Ove. Nu har ni förstått att ni har kommit på ett helt unikt seminarium i Almedalsveckan där inte alla står och håller med varandra. För så är det på väldigt många seminarier som jag har bevistat. Här finns Knut Weibull, Cortina Lange, Vicky Venander och Ove Ronström. Och ni vinkar alla tre. Ska vi börja med Vicky? Ja, jag tänkte, måste jag omedelbart säga att antingen så missförstod du mig eller också var jag extremt otydlig. Det var förmodligen det sistnämnda. Och då tänker jag så här att du pratar om att, eller trodde att jag menar att folk ska börja spara hemma och bevara och så vidare. Det menar inte. Jag menar att folk ska börja använda. Alltså, ta med sig det man har, använda det klokt på ett sätt som gör att man har glädje av det idag, men också i framtiden. Alltså, använda, använda, använda. Och då är ju kunskapen om hur man gjorde förr, hur man använder det förr och hur ska vi ta med oss det i framtiden. Så att jag tycker, inte spara, använda. Okay, och ett sånt exempel vet jag att ni har på Skansen, att ni faktiskt tillåter er att bygga upp miljöer som de såg ut. Ja, det, vi jobbar systematiskt med det och det senaste exemplet är väl en miljö som vi kallar för Boktryckarbostaden. Som var en väldigt sliten miljö från 1840-talet och skapad i en annan museal anda. Men den var väldigt sliten och berättade inte så mycket. Och vad vi har gjort är helt enkelt att vi har utgått ifrån vilka angelägna berättelser har vi att berätta just om 1840-talet. Och borgerlighetens framväxt, liberalisering och så vidare. Och utifrån den berättelsen och de fokusorden så har vi omgestaltat miljön. Och då har vi tagit de gamla föremålen och faktiskt fräschat upp dem. Så att när man kliver in i den miljön idag så får man uppleva den så som de som levde där på 1840-talet upplevde den. Inte som slitna miljöer som är... Ja, så som vi upplever, vi kanske ser på kulturarvet, utan det är för att uppleva, göra en tidsresa helt enkelt, att kliva in i den här miljön och få en bild av hur den här familjen levde då som gav ut en tidning och vilka frågor som var aktuella för dem och helt enkelt använda kulturarvet. Att jämföra med till exempel de gotländska kyrkorna där de här tre skulpturerna som står utomhus i flera hundra år nu står inflyttade och de är ju avflagade och det finns ju ingen färg på dem. Men ni målar upp och gör tjusigt som det var då. Vi har förgyllt alla speglar och vi har
målat. Först förstås med traditionella tekniker så att det ska vara så genuint riktigt som vi bara kan åstadkomma. Men vi vill ju berätta en historia och vi vill att våra besökare ska få relatera sitt liv idag till hur man kanske levde då och hur det såg ut då. Nu hugger du väl, Knut? Baby. Nej, jag hugger inte. Det var jättekul att få ett nytt argument för att säga att vi ska inte ha flera världsarv. Alltså, för det är någonting som vi från Riksantikvarieämbetet med dåres envishet försöker säga när alla nya pigga förslag om att Vadstena, Alestenar, you name it, ska bli världsarv. Att det innebär ett enormt åtagande. För där kan man snacka om delvis en död hand. Men som du säger, det är en död hand som leder till att man kanske förvaltar det på rätt fel sätt. Helt enkelt. Tanken är ju att det ska finnas... Ja, jättebra med det. Det är viktigt att kulturarvet används. Vi jobbar ju som en statlig myndighet med att bevara, använda och utveckla. Det vill säga det finns en rörelse, men klart det måste användas för annars blir det dött. Används det inte så är frågan, då är det inte angeläget längre och då kanske det ska bort helt enkelt. Det finns ju andra kulturer som har andra synsätt på detta. En sak som uppmärksammades återigen på senare tid var den här totempålen som återlämnades under urbefolkningsåret i början på 90-talet till Haisla-indianerna i Kanada. Det hade ju hämtats hit, skaffats på ett så här lite halvskumt sätt någon gång kring förra sekelskiftet. Och tanken var ju att totempålen skulle stå ute och helt enkelt ruttna. När man fattade beslutet att överlämna den så sades det att man skulle se till att man ordnade så att den kunde bevaras. Den stod i ett köpcentrum. Och sen så hamnade den ute i naturen. Därför de inte har den längre i köpcentret. Och det var väl alldeles utmärkt. För det var själva idén. Det är någon slags kulturimperialism att säga att vi ska lägga vårt synsätt på det. Det finns också kyrkstäder fatt på Macke kyrkstad. Det är ju en samisk kyrkstad i Norrland. Den ruttnar ner. Åtminstone har varit så tidigt. Och byggs upp med jämna mellanrum. Så det är inte något som bara ska bevaras och finnas som det är. Så man måste vidga blicken lite grann. Sen ska jag säga att det mesta av bevarandet av kulturarvet och vården och traderandet sker ju trots allt inte av myndigheter utan av enskilda faktiskt. Det är det som görs. Alltså, vi har inte resurser, kommer aldrig ha resurser. Vi har krympande resurser i den offentliga kulturmiljövården. Utan det är ju viktigt att enskilda gör detta. Och det är bara då det kan bli levande och angeläget faktiskt. Får jag skjuta in och hugga bara tillbaka här en stund? En liten grej. Alltså, jag tycker det är som etnolog på distans så tänker jag så här, wow, här finns det ett fantastiskt ämne för flera avhandlingar. Detta att ställa upp någonting som bevara och så använda. Ja, men där ligger en stor del av problemet som jag ser. Därför att sätta upp det så, bevara, använda. Det förnekar att bevara är en användning. Och det är det. Det är precis vad det är. Det är bevarandet som är den verkligt svåra problemet av användarna. Därför att man måste fråga, använda till vad? Ja, vi ser att bevarandet används till fantastiska saker. Slå folk i huvudet med. Bygga nationer, föra krig. Ja. Göra allt möjligt. Bygga upp och slå ner och så vidare. Mm. Användandet, att bevara är att använda. Men det liksom förnekas av den här strukturen att sätta upp bevara och använda. Så titta på hur bevarandet används och att det är en användning i sig, det ser jag som otroligt viktigt. Därför att då synliggörs den koppling som är nödvändigt att tala om i ett sånt här hus och sån här dag, i alla fall att tänka över. Det synliggör att bevarande och kulturarv handlar om politik, inte om bevarande i sig. För alla bevarar. Så på det politiska urvalet, det här med vem och vad och så, det är det som gör det politiskt och kopplat så nära till makt. Så, och det är det som förklarar en del av viljan att spara, att vilja ta plats på det här fältet. Ta makt, ta plats. Det är det folk gör bland annat när de säger, jag har mitt eget, jag vet själv. Då gör de någonting, liksom tar sin egen makt, och det tror jag är viktigt att inse. Det finns en ändring i det här användandet som har skett under min tid i Visby, och det är ruinerna, tänker jag på, som för så där 20 år sedan var väldigt stängda och man fick överhuvudtaget inte komma in, och nu används de ju som konsertlokaler, som allt möjligt, och det är ju faktiskt helt underbart. Vilket du vill komma in kort, men sen vill jag lite komma över på en annan fråga. Ja.
Det här med bevara och använda då, hur, om nu användandet är bevarande. Men det som du sa, Knut, nu med att man går från, alltså, vad ska vi säga, bevarande, musealt bevarande i en, under ostkupan, till att ställa ut saker igen i sin ursprungliga miljö och så får naturen ha sin gång och så vidare. Det är kanske inte generell svensk politik, jag tror inte det. Nej, är just det är det säkert det. Inte. Nej. Vi lägger bort, pratar med din egen mössa, höll jag på att säga. Ja. Jag tror att den där processförändringen, om den ska ske, så kan man inte bara ta med sig museala objekten och ställa ut dem, därför att då blir det som ett totempålen, utan det är ju en process att hitta, att verkligen använda i form av bruka då. Då måste man ju få med sig hur brukar man den här totempålen så att den inte bara ruttnar ner, och då är det ju en förskjutning, alltså det är en förskjutning i hela vårt sätt att vara, som tar, det är en process. Ja. Nej, jag får säga, du ska inte dra för långtgående slutsatser av det jag sa. Det ska ju ses utifrån det föremålet och den kulturen, helt enkelt. Jag tror inte det finns någon allmän acceptans för att vi ska plocka ut en massa saker just nu. Man får försöka tänka lite nytt ibland faktiskt. Ja. Det är viktigt att göra det. Man måste förnya och fundera, varför gör man på det här sättet. Sen tror jag också att det har hänt något väldigt stort egentligen. Det finns ju ett helt annat möjlighet att ta till sig kunskap genom digitalisering, liksom internet och så vidare. Så att folk accepterar inte längre experternas utlåtande på samma sätt. Så maktaspekten, den finns definitivt. Men det är inte lika lätt att bara utöva makt genom att säga jag vet, eller vi vet här, vi har bestämt det. Det ifrågasätts på ett helt annat sätt nu för tiden. Jag tänkte vi skulle ägna några minuter åt det här att mörka högerkrafter försöker ta till sig det här med kulturarvet och säga att det är vårt. Vi pratade om det i telefon igår och du sa att de lyckligtvis inte var tillräckligt smarta för att använda sig av det. Där tänkte jag inte att du skulle upprepa, därför trots allt jag jobbar som statstjänsteman och jag har inga synpunkter på politiken. Vi följer de politiska riktlinjerna. Det var en helt personlig kommentar, vill jag säga. Så. Men i den här boken som jag har läst, som du har skrivit, Ove, så finns det ett resonemang att kulturarvet har i sig en inbyggd motsättning till det mångkulturella Sverige. Ja. Att dåtiden, när man gör det till kulturarv, så blir dåtiden framstående som mer svensk än dagens mångfald. Kan du säga några ord? Så att vi förstår det. Det är inte ett så krångligt resonemang. Tyvärr lite långt, men jag tar lite kort här. Alltså, väldigt mycket av kulturarvsdiskussionen är knuten till materiella saker. Det är därför det finns ett ord som heter immateriellt kulturarv. Det dyker upp därför att man, visst ja, vad tog traditionerna, sederna vägen, de där ni vet berättar och så. Så att det, fokus är på saker. Och eftersom om saker är kulturarv, då är Sverige fullt av gamla saker. Men inget av dem har med de nya tillkommande att göra. Om man håller på så här, då kommer bosniernas kultur alltid att finnas i Bosnien. Somaliernas alltid i Somalia, per definition. Och då kommer det bli så här, att medan svenskarna lever i ett land där man kan rotas i jorden, i sakerna, i bildstenar och så, så kommer de nytillkomna att leva i ett annat slags land ovanpå det, som flyter liksom fritt. För att det finns inga sådana rötter, så att säga, ner som pekar ut att här var det om och dem och dem. Det finns ingenting, eftersom det per definition är svenskt. Till och med det judiska och zigenska och samiska är ju svenskt. Om det är gammalt. Ja. Alltså, och så betyder det att vi kommer att få, och vi har redan fått, en fritt flytande Sverige som vi kallar det mångkulturella. Där bor de nytillkomna. Sverige. Där är man medborgare. Men vi är ju gotlänningar, eller hur? Och sådär. Alltså, vi får, svenskar får tillgång till, som är födda i Sverige, uppväxta i Sverige, som har tillgång till en helt andra historier om landskapen, om rötterna, om fötterna, om jorden. Och de ser vi här. Det här är våra, sådana här saker är de fästpunkter som man hänger upp sådana identiteter i. På det sättet är det här museet otroligt viktigt för den här platsen. Därför att vi hänger upp våra. Men det gör också att de nytillkomna har inte en chans. Därför att det finns inga materiella. Så länge fokuset är på det materiella, så mycket som det har varit och fortfarande är, och världsarvsinstitutionen är en sån institution som förstärker det där, då kommer vi att få den här magnifika skillnaden också i den här sfären. Men det kanske myndigheten vill säga någonting om. Absolut. Ja. Det är ett jätteproblem. Där måste vi tänka nytt och fundera på hur vi uttrycker oss i alla möjliga sammanhang. Vi har ett uppdrag att se till att kulturarvet inte är exkluderande, och det riskerar att bli exkluderande med den här typen av retorik.
återigen säga Kesar Mahmood, en av våra avdelningschefer, han är ju född i Pakistan, flyttade till Sverige som femåring. Och när han gick ut på Järvafältet med klassen och sa, här är vår historia, känner man, det är ju inte min historia. Så det är frågan hur man förhåller sig. För det finns allmängiltiga berättelser som handlar om hur det var människa. Men man måste också komma fast lite grann i det där som hände på 1800-talet när man skulle återigen bygga nationen. Och allt som handlade om hur man skulle hitta för föremål och den rasbiologiska föreställning som fanns på den tiden. Lite grann av det tankegodset ligger ju kvar och grumlas runt. Vi måste faktiskt hantera det och prata om de sakerna. Vad egentligen de här lite omedvetna föreställningarna, vad det speglar egentligen. Jag kom ju på mig själv liksom för länge sedan, apropå frågor som dök upp i departementet om gamla krigsbyten och sådär. Säga, våra byten, vänta lite grann, jag var ju inte med då. Vadå mitt? Det är ju inte mitt. Det var de svenska krigsbyten, så man måste fundera på vad man egentligen ger uttryck för faktiskt. För det riskerar att bli väldigt, väldigt exkluderande med just kulturarv i singularis och mitt och ditt och det ena och det andra. För det är ju väldigt komplext. Så att vi har ett jättejobb att göra inom sektorn när det gäller de här frågorna faktiskt. Vicky, den andra. Jag tror att kulturarvet, alltså vi måste omdefiniera eller kanske inte behöver skriftligen omdefiniera, men vi måste tänka på kulturarvet på ett annat sätt. Att kulturarvet, alltså det är lätt att tänka sig att kulturarvet är baktiden. Det var då och det ska vi ska ta med oss då. Men att kulturarvet verkligen är nu, att vi hela tiden adderar. Och då blir det ju det här som du pratade om, det över- och det underskiktet, att de smälter samman, att de smälter samman nu, inte sen, utan att kulturarvet hela tiden berikas och fylls på och fylls på och fylls på. Och sen kanske vi måste välja bort och plocka bort något på vägen. Men att den väven vävs ständigt. Cortina? Ja, jag tänkte att som jag sa tidigare, vi försöker utgå från de angelägna berättelserna. Och vad är angelägna berättelser? Ja, ofta handlar det om att lyfta de existentiella frågorna. Och de är ju gemensamma för alla människor. Hur skaffar vi mat för dagen, makt, kärlek och så vidare. Och det är det vi försöker göra på Skansen, att utgå ifrån de frågorna, frågeställningarna, och sen koppla det till historia och samtid och kanske framtid, och inte kanske utan och framtid. Och det är då vi på så sätt kan ha en gemensam plattform och inte titta på skillnader så mycket utan mer likheter. Nu undrar jag om ni inte vill komma in med en massa frågor. Finns det en mikrofon? Ja, vad bra. Finns det någon som kan vara behjälplig med? Skicka den till Göran Björnberg som vinkade först. Ja, Göran Björnberg, Riksutställningar. Min första fråga är, varför är det rubricerat i singularis, ditt kulturarv? Varför är det i pluralis, dina kulturarv? Ja, vem ska svara på det? Det ska kanske Ulrika Mebus göra. Ulrika, du kanske kan vara behjälplig med mikrofonen samtidigt. Ja, varför är det singularis? Det var nog egentligen för att föra det närmare den enskilda. Liksom, att det är ju ditt och mitt och vårt. Det är klart att det kunde ha stått dina kulturarv lika väl. Men det kan man utveckla, absolut. Hade du en fråga till, Göran? Är du nöjd med så? Ja. Ja. Reflektera kring. Ja, alltså, det finns en. Det är klart att man kan säga att det skulle kunna vara på ett annat sätt. Men om man läser så, ja, som vi brukar göra, det vill säga som fan läser Bibeln, man tolkar sånt här, då kan man säga att det är ytterst sällan det står i pluralis. Det står med stor bokstav och i singularis kulturarvet. Och sen står det. Utom i lagen, där står det att det är allas ansvar. Och det är väl samma sak ungefär. Alltså det här betyder på att här syns maktaspekten tydligt. Därför att det finns ett finger i bakgrunden. Det är ditt. Pass dig nu. Ja, och så vidare. Vi får släppa fram juristen i församlingen också. Ja, men det brukar ofta nämnas i singularis bestämd form, och det är ju något vi funderar på hur vi uttrycker oss, för det styr ju tanken också. Jag tror det är ganska oreflekterat. Just i det fallet tror jag inte makten vill säga någonting, utan det är lite slarvigt. Ja, fast den finns där. Alltså, även när makt inte vill säga något så finns den där. Och det är när den som är osynligast och inte tycks säga något, inte tycks vilja något, det är då den är som starkast. Vicky? Jag tänker så här att det är en kommunikationsfråga vad man vill säga, ditt eller vårt. Men jag tror att ditt och vårt är bra, men ert ska man undvika. Mm. För det är då vi börjar dela på saker.
Jag vill lägga till att det står att det är allas angelägenhet. Ja, men vad betyder det egentligen? Det betyder ju inte ur juridisk synpunkt ingenting överhuvudtaget, utan det är glatt politiskt tillrop ungefär. Bry er om det. Fast Ove har formulerat det väldigt roligt i den här boken, att i och med världsarvsutnämningen så har vi alla i Visby blivit museipersonal. Det är ju kul. Ja, och synd att vi inte står på någon lönelista. Det roligaste med det, det är ju att det kommer vi förbli i evighet, därför att världsarvsutnämningarna innehåller ett ansvarstagande som pågår i evighet, och det är till och med längre än kärnkraften. Det tar 50 000 år för det att klinga av om det, men det är Fukushima till exempel, men här pågår det ännu längre. Vem vågar hålla ett sånt löfte? Men vi ska inte leva i evighet. Vi har en fråga där, Ulrika. Hjälper du till? Säg gärna vem du är i början så får vi veta. Jag heter Tore Gann, om ni inte känner mig. Alltså, alla de här grejerna är fullständigt ointressanta om vi inte vet historien bakom dem. Och vår historia, vår gutniska historia, går jättelångt tillbaka. Men i svensk historieskrivning så tycker man att allting är egentligen Sveger som har gjort allt det här. Jag har alltså forskat på den gutniska... Men Tore, du får nog ställa en fråga. Ja, jag ska berätta vad det är här. Den gutniska handelsrepublikens historia 25 år, jag är den enda som gör det så vitt. När jag började står det i svensk historieskrivning. Gotland nämns sällan i källorna. Därför antog man att Gotland har ingen historia. Det bodde bara bönder här. Och då vet vi här alltså att Gotland fanns i Miklagarder. De regerade nästan där. Historien måste in i det, annars är det fullständigt värdelöst. Det var ingen fråga. Ja, men ja, alltså... Okej, fråga. Hela alltså... Här på Gotland sitter vi nu med konstvetare som... gör så här och daterar saker och ting. Våra kyrkor är feldaterade med upp till 200 år. Och nu börjar vi rätta till det. Alltså, det är en massa sådana här grejer. Och vi bara accepterar och säger nej, det är så. Vad säger du, Knut, om detta? Jag har inga kommentarer. Vi ska inte tala om hur forskningen ska bedrivas. Det är inte vår uppgift alltså. Jag heter Rutger Permstjärn och kommer från Båthistoriska riksförbundet. Jag vill lyfta fram ett kulturarv som är förbisett inte bara i den här diskussionen utan i det svenska lagverket. Det brukas i sin ursprungliga miljö för sitt ursprungliga ändamål, och jag tänker på det rörliga kulturarvet. Till sjöss, till lands och i luften. Det omfattas inte av lagstiftningen. Och det går tillbaka till förarbetena till 1960 års byggnadsminneslag. Konsekvensen av det är att det moderna regelverket utvecklas för att skydda miljö och förbättra transportsystemet. Och det gör att det ställs krav på det rörliga kulturarvet som medför förvanskning eller fördärvning eller att det helt enkelt bara försvinner. Så en enkel fråga är, vad är ni beredda att göra för att hjälpa till att bevara också det rörliga kulturarvet? Vi arbetar för en stark bevaranderätt nämligen. Vicky? Ja, jag kan bara säga från Byggnadsvårdsföreningens synvinkel, som då har ett lite skruvat namn i det här sammanhanget, så är det ju så att vi vill ju jättegärna jobba, eller vi tittar ju på de frågorna och jobbar med det, och vi har faktiskt haft ett temanummer om maritima miljöer. Där vi skrev en del om själva transportmedlen också. Och det är ju naturligtvis en jätteviktig del av det hela. Så att det är ju så att vi kanske också måste tänka på ett annat sätt. Vi måste tänka att kulturarvet inte bara är det som står still och sitter fast. Knut? Jo, vi har ju träffats och pratat om sakerna. Vad vi gör är ju att ge ett stöd till ideella organisationer framför allt. Men sen kan man konstatera att ja, det finns inte så mycket pengar. Ska vi också... bidra till bevarandet med de ekonomiska åtagandena innebär till det rörliga kulturarvet, då dräneras våra redan otillräckliga resurser. Jag tror att för att bevara det krävs lite support från oss, det vi kan ge naturligtvis, men sen är det framförallt upp till enskildas intresse och engagemang för att kunna klara av det här. Ove? Jag ska bara göra en liten analogi där. Jag tänker det finns en fantastisk sammansättning här, det rörliga kulturarvet. Det är som vinden i tändsticksasken ungefär. Alltså någonting, man fångar vinden och så, det finns en väldig spänning där. Vad är det som kan bevaras? Det måste man fråga sig. Därför att bevarandet själv ställer ju upp
villkoren för det som kan bevaras. Inte bara, som du mycket riktigt påpekar, via lagstiftning. Utan det som kan bevaras är ju minnet av rörelsen. Rörelsen kan ju aldrig bevaras, eller hur? Och det är ju liksom själva livets problem här. Så vad är det vi talar om? Jo, en massa stilla stående saker. Vi vet, om vi flyttar upp den division till, vi vet att själva livet, själva världen, allt är rörelse, inget annat. Så det största ingreppet man kan göra, det är bevarande. Och är det bra eller dåligt? Det måste vi diskutera. Inte bara säga ja, vi ska. Utan det finns otroligt mycket att tänka på här. Vad händer när vi griper in i världen och säger sådär? Och Knut Weibull fyller på. Ja, så här, det finns ju en övertro på lagstiftning, säger jag som jurist. Det vill säga vad man kan bevara genom att välja ut och så vidare. Trots allt så att det till syvende och sist, det riktiga bevarandet, det styrs ju av enskilda personer och ägare. Det civila samhället värdesätter och vill ha. Vi har till exempel en lagstiftning som ska hindra utförsel av viktiga kulturföremål från landet. Vilket jag skulle vilja säga, den känns lite antikverad när vi ingår i en europeisk union där gränserna egentligen är fria. Och varför är det så viktigt att bevara det på plats hemma hos någon i deras bostad i Sverige? Radiera det någon typ av kulturarv som är svenskt och bra? Det bygger på en gammal föreställning från förra seklet, eller förra seklet egentligen, om att man ska bevara det som är svenskt i Sverige, att man ska frysa saker och ting. Så det finns en helhet som är bekymmersamt när det handlar om kultur. Vi måste också röra på oss och vara rörligare när det gäller hur vi hittar former för att skapa ett angeläget bevarande. Dessutom är Sverige nästan alltid Stockholm har varit. De finaste bildstenarna står i Stockholm, inte på Gotland. Och där har vi ett väldigt aktuellt exempel med det här arkivet i Umeå med samernas dialekt- och ortnamnsarkiv som ska flyttas till Uppsala. Så att det är 120 mil från Karesuando till Uppsala där det som skulle bevaras en gång fanns. 120 mil från Stockholm, jag tittade igår på kartan, det är Wien. Säg att man skulle flytta stockholmarnas dialektala ortsnamnsarkiv till Wien. Jag tror inte att det skulle gå igenom. Nu har vi fler frågor där. Malin Blomqvist, Riksantikvarieämbetet. Nu förenklar jag lite, men det som du sa Ove om att det som är kulturarv i Sverige inte har med de nyinkommande att göra. Jag håller absolut inte med. Det går att berätta vilken historia som helst. Vi som kulturarvsproffs och de nyinkommande utifrån ett arabiskt silvermynt konserverat av en engelsk konservator och hittat på Gotland. Det har varit svårt och vi har inte klarat av att göra det på något bra sätt. Men det går att berätta vilken historia som helst. Jo, det är klart. Så, du har rätt. Det går. Och så män, punkt, punkt, punkt. Jag tror det var en fråga till där. Nej? Nej? Får vi ge ordet igen? Ja, det finns faktiskt en immateriell aspekt i det här med att bevara det rörliga kulturarvet. Och det är att där i ligger väldigt mycket teknisk kunskap och teknisk kunnande. Genom att bevara det så bevarar man också det kunnandet inför framtiden. Och jag ska inte berätta om den här tävlingen mellan en Stradivarius-fiol och fyra moderna fioler. Där Stradivariusen slogs ut av en fiol byggd med Stradivariusens teknik. Men förädlad med hjälp av modern svampforskning. Det är det som handlar om att använda och utveckla. Att hämta från baktiden och ta med sig in i framtiden. Det är nog lösningen. Nu har vi 2 minuter kvar. Nu får ni 30 sekunder var att avrunda detta. Ja. Vad vill ni säga som slutpunkt? Nu får du börja, Ove. Ja, tack. Som slutpunkt skulle jag säga att vi får akta oss tillsammans väldigt noga för att ta över framtiden. Vi förstår att kulturarv har väldigt mycket med baktiden och nuet, men också med framtiden att göra. Världsarvsinstitutionen är en framtidsimperialistisk idé därför att den säger att vi ska bevara detta som nu har skapats 1995 i evighet. Vad ska nästa generation och nästa göra med detta? Jo, ta över och göra precis det som man bestämde 1995. Är det klokt? Tänker man att det ska bevaras så framöver, då gör man fel. Och det måste vi kunna översätta också till andra aspekter av det vi kallar mindre storslagna än världsarvet. Pip. Vi kan inte ta över framtiden och vi ska inte göra det. Vicky Venander. Ja,
Nej, jag sa nog precis förut vad jag ville säga, men egentligen om jag ska utveckla det lite ytterligare så tror jag återigen på brukande, att vi tar med oss baktiden in i framtiden, brukar, använder och faktiskt sliter ner vissa saker. Eftersom vi kommer att slita ut saker och ting, men kan vi då komplettera med nya saker och vi kanske har med oss den muntliga traditionen och vi har med oss olika saker, då kan vi faktiskt bibehålla baktiden med oss framåt. Och då kommer att lägga till saker och då kommer vi inte att ha vi och dem. Då är det fortfarande vi. Cortina Lange. Jag vill föra tillbaka tanken om kulturarven till den egna individen. Jag tror att det finns en drivkraft i oss att vi vill lämna någonting efter oss. Annars så, vad har livet för mening? Och det är därför vi håller på och aktiverar så mycket. Och då tänkte jag faktiskt att jag skulle vilja läsa upp en text från Olle Adolfsson, en visa som jag tycker är så fin, som har med minne att göra, som heter Så går vi bort. Så går vi bort, men ändå finns vi här i år och dag. Så länge människorna minns oss håller vi oss kvar. Vi lever här ännu ett slag, vårt minnes dunkla liv. Men långsamt bleknar våra drag och kommer ingen vid. När vi så våra namn har mist och blivit bilden strukits ut, då får vi ge oss av till sist, då har vi dött till slut. Men någon dag när solen far i molnet en sekund, en skugga av vårt minne drar på jorden fram en stund. Fint. Jag vill avsluta med att säga att det är jätteviktigt med sådana här diskussioner faktiskt. Och vi måste ständigt när det handlar om kultur att vara i rörelse, vara öppna för förändring och följa med i samhällsutvecklingen. Ett favoritexempel jag brukar ha när det gäller när kulturmiljövården blir en nyttig idiot för andra intressen, förlåt uttrycket, är ju till exempel den gamla viljan att bevara fideikommissen. Att låta dem vara kvar av kulturhistoriska skäl. Det där diskuterade vi igår. Men det handlar ju om en princip, nästan halvt feodal princip. Det handlar om något som redan 1963, när så kallade avväxlingslagen infördes, ansågs vara alldeles för sent. Det innebär att kvinnor alltid diskrimineras och får inte en spänn efter sina föräldrar. Så det gäller att ifrågasätta och vara i rörelse och komma ihåg att framtiden har en lång historia. Tack så mycket Knut Weibull, Cortina Lange, Vicky Wenander och Ove Rundström.